Jag insåg att jag stod och stirrade efter Micke Sjöberg som klev in i Holmas bil först när Koivo slog till mig i ryggen. Maria, sa han varnande, kom ihåg att du är gift och att den där snubben är misstänkt. Du sa ju själv att han döljer något. Följde du Wang ända hem igår eller bara till bussen? Replikerade jag och började traska bort mot bilen. Den där sabla Koivo började känna mig allt för väl. Nio. Jag tyckte inte särskilt mycket om Johan Merivara, sa Seja Sarala och la ifrån sig den lila skiftande ametisten som var stor som en knuten babynäve. Vi hade fått tag på henne hemma hos sig på Övergårdsvägen i Söke. Det större rummet i den trånga tvåan var fullt av stenar och verktyg som behövdes för att slipa dem. Sarella röjde plats på en stol som täcktes av vita kvartsstenar och hämtade två pinnstolar i köket som knappt fick plats på golvet i rummet. Genom dörren som ledde till sovrummet syntes en säng som täcktes över med ett lila täcke. Så det är alltså ingen överraskning för er att någon slog ihjäl Johan Merivara. Överraskning? Snarare chockerande och skrämmande. Seja Sarala hade en djup, sjungande röst, mer en tenor än allt. Undrar om hon förutom att slipa stenar också sjöng.